Här ser ni mig. Maggan heter jag. Även kallad Portymaggan. 20 år, arbetslös och en alkoholälskare. Här ser ni mig, Albert, 21 år, nörd. Jag har alltid pluggat och skött skolan och jag är så jävla trött på det. Idag ska jag göra något annorlunda. Har du nu väl? Ja, du har en natt så till mig. With a dream, my cardigan.